dag, Sune. Var du så glad ut? Ja, jag ska träffa min flickvän. Så det är slut? Det här funkar inte längre. Detta är tant Huldas hus som jag har ärvt nu. Har du fått reda på hur mycket det är värt? 27 miljoner. 27? Nej, jag bara skämtar. Va? Det var faktiskt den här midsommaren i Mysult som vi blev tillsammans. Du måste bli ihop med Sofien som mamma och pappa. Uppdrag midsommar. Hur då? Vet inte jag. Jag är bara ett barn. Just midsommarhelgen, det är då som flest par väljer att skilja sig. Har ju förändrats en hel del sen vi var här sist. Det firas inte midsommar i Mysult längre. Vi kan inte berätta någonting, okej? De är alldeles för peppade. Jag ska göra allt jag kan för att jag och Sofie kommer bli tillsammans igen. I promise. I 99 fall av 100 får killen tjejen genom att överraska henne på ett romantiskt sätt. Tjejen uppskattar om du ansträngt dig. Allvarligt. Alltså, jag orkar inte. Vad gör ni? Plocka blommor för midsommar. Vad fint. Yay! Jag hatar att se dem så här glada. Tänk att vi fick upp midsommarstången till slut. Eller inte. Aj! Vad gör du? De går ju sönder.